Välkommen tillbaka igen, det är Nico och Graham. Vi ska förkorta brott den här gången. Som jag har sagt innan, förlänga brott är det att vi multiplicerar. Förkorta brott är det att vi dividerar, som de har gett här som exempel. Vi har, glömde min penna igen som vanligt, vi har 3/12. Vi kan hitta att vi ser att 3 kan man dela med 3. Det samma med 12 också. Så har vi 1/4 som de har fått här. Men vad händer till exempel vi har 5/12? Kan vi förkorta den då? Frågan är, svaret är nej. Därför att om vi delar 5 med 12, det går med, om vi delar 12 med 5, det går inte där. Det finns inte heltal. Det ska vara heltal hela tiden. Inte decimaler. Okej? Ni har lärt er lite grann om decimaler. Inte decimaler vi pratar om här. Det ska vara heltal vi pratar om. Så det är redan den här som heter enklaste form. När du kan inte förenkla mer, då är det enklaste form. Samma sak med 5/12. Det är redan förenklat. I sitt enklaste form. Ska vi titta om vi kan hitta några som vi kan förkorta. Till exempel 15. 50. Då har vi 15. Om ni kan inte se direkt, det är lika bra. Vi har 15 där. Vi har 5. Så man kan dela det med 5. Då kan man dela det med 5. Så har vi 3. 10. Så. Och 3 och 10, vi kan inte förkorta nummer, därför vi kan inte dela 10 med 3. Bra. Ska vi titta några till. 12, 20. Ni kan förkorta direkt där med den som ni har tänkt. Men jag skulle vilja för dem som tycker att det är jobbigt att förkorta direkt till enklaste form. Vi har 12 där, det är en jämntal. Och alla jämntal kan man dela med 2. Så har vi 6 där. Så har vi 10 där. Och det är fortfarande jämntal, det betyder att vi kan fortfarande dela med 2. Så får vi 3/5. Då har vi redan förenklat. Det kan vi inte göra mer. Ska vi titta 10/12. 10 kan vi förenkla med 2, det är jämntal. 12 kan vi förenkla med 2, det är jämntal också. Så har vi 5/6. Och sen har vi 6/20. Så har vi 2 igen och 2. Den enklaste är det jämntal. Så har vi 3/10. Det blev bra. Ska vi titta på 8/12. Så har vi med två fortfarande, det är jämntal. Så har vi 4/6. Med två igen. Så har vi 2/3. Och sen som sagt, 8/12, man kan dela båda led med 4. Är båda täljaren och nämnaren med 4. Så har vi 2/3. Det kan man göra det. Men, som sagt, du behöver inte göra det. Det är lika bra att förkorta den. Ja, en i taget då. Den enklaste är om det är jämntal, så man kan dela den med 2. Direkt. Och sen förkortar man och förkortar. Ja, det blir mer att göra, men du behöver inte tänka mer eller ett tal som kanske det är jättesvårt för dig att hitta. Så om det är jämntal, täljaren och nämnaren är jämntal, då kan du börja med 2 direkt. Och sen fortsätta därifrån. Men som sagt, alla tal måste du förkorta. Alla bråktal måste ni förkorta. Måste du förkorta i sitt enklaste form. I sin enklaste form. En lärare är lite fett noga ibland. Att till exempel den här.
12 tjugondelar, så har man förkortat det med 2, med 2, så har man 60 delar. Och det gav man den som är svaret. Ja, du har förkortat, men du har inte förkortat den i, eller omvandlat den i enklaste form. Då lärare är lite sur ibland när ni gör det. Det är lika bra att ni måste förenkla den i enklaste form. Nästa gång så går jag igenom addition och subtraktion av prov. Vi ses då.